Ni, hjärtligt välkomna! Vi ska prata barnsparande. och Jag har bjudit in inte en utan två gäster. Gustav Sjöholm, pappaledig sparekonom på Fondbolagens förening. Och sen ingen mindre än Frans. Det här är faktiskt studions yngsta gäst. som är med oss och inte helt glad, men vi ska ju prata barnsparande. Frans. Det är ju kul. Ja. Det kommer du tycka i framtiden i alla fall. Ja, men, och Gustav, så här, barnsparande. Det är många som när de får barn yeah. vet att det där är superviktigt. Yeah. Men sen så börjar man fundera på vad ska jag starta för konton. Och vad ska jag liksom tänka? Det känns som att det är så mycket. Vad ska man göra? Ja, men jag, vi, vi, jag har tre tips. Ja. Eh, nummer ett det är att komma igång med barnsparande. Nummer två är att komma igång med ett barnsparande och nummer tre är att komma igång med ett barnsparande. Det finns mycket som kan lura längs vägen men det viktiga är ju faktiskt att komma igång. För det den här killen har på sin sida, det är ju tiden. Mm. Och börjar man i tid då kan pengarna växa eh, fint under ja. många år. Det, det var väldigt eh, straight forward. Det var komma igång som var syftet. Ja, nej men jag, ty jag tycker det. Jag tycker det är mycket annat som lurar och det ska man skita i. Ja. Och vad ska man spara i sen då? För om du öppnar kontot, antingen i ditt namn eller barnens namn, vad ska du spara i? Ja, vi, vi sparar i globala aktiefonder. Mm. E, månadssparare det för att få en så bra, så bra avkastningsmöjlighet som möjligt och få en så bra riskspridning som möjligt. E, men Det kan man välja som man vill, men jag tycker väl att nåt med aktier i borten i alla fall när de är så här små och man vill liksom spara 16-17 år då tycker jag att det ska vara något med aktier i borten. För det vet vi att det ger bättre avkastning än om man lägger det på ett sparkonto exempelvis. Ja. Och då ska det vara låga avgifter, eller hur Frans? <laughs> Inga kommentarer. Inga kommentarer. Nej, men okej, aktier för Du, du sa ju liksom tiden med dig. Mm. Eh, barnet, du kommer ju spara i 16, 18, 20 år kanske. Ja. Eh, då vill vi ha aktier, för där har vi haft bäst avkastningspotential. Ja. Men sparkonto då? Många väljer ju att spara i sparkonto. Hur ska man tänka? Ja, och det kan man göra, men man bör ju vara medveten om, som man kanske är, att det ger väldigt dålig... Liksom, ja. eller dålig ja, men det ger dålig avkastning jämfört med vad en aktiefond kan ge. Mm. Visligen får du ut pengarna tillbaka då, det är väl det stora argumentet för folk som sparar i det. Men avkastningsmöjligheterna blir dåliga. Ja. Så jag tycker nog att man ska ligga med bra övervikt i något aktiebaserat. Ja. Eh, och sen när han blir 16-17 år, visst, då kan man gå över till lite mer sparkonto. Spar ja. eh, och sådär. Och det är verkligen... Kom igång, som är hela syftet. Det mm. spelar ingen roll hur stor eller liten summa. Nej. Små summor blir ju jättemycket över tiden. Och då kan Frans leka gott längs med hela resan. Och Till slut så har vi förhoppningsvis en ganska stor summa som kan ge honom de möjligheter han behöver. Ja, men exakt. Det är väl syftet? Ja, men exakt. <håll> eh, och, om, vi, ja. Nu, om vi bara liksom tar upp det här med eget namn och så där också kan vi göra. Vi kan ja. de ta upp det, för det är det är många åker på. Tror. Det, är, det är många andra... Jag brukar tipsa om att man ska spara i hans namn och då finns ju klara fördelar och nackdelar med det. Och Fördelen är att det blir öronmärkt för han och nackdelen är att det blir hans pengar när han blir 18. Om man ska sammanfatta det hårt. Just det. Och motsatsen då om man sätter det i sitt eget namn. Men, och hur har ni gjort i det vi, fallet? Vi kör i, i vårt eget namn. Just det. Så då kan ni själva styra lite när ni vill ge pengarna. Ja. Men det är viktigt att man håller disciplinen och faktiskt då sparar och inte tar de där pengarna ja, men exakt. innan. Så att de är öronmärkta för Frans. Exakt. Och jag menar vi gjorde det mest för att komma igång. Ja. Och Sen kan man ju byta efter ett tag. Man kan sätta in de pengarna sen. Men kom igång. Ja, men okej, bra. Spara till barn. Sjukt viktigt. Mm. Men jag tänker också att andra sidan av myntet, att få barnet att tänka mer sparsamt, ja. är minst lika viktigt. Så därför tänkte jag att vi ska testa här, se hur mycket du har lärt Frans att spara och tänka sparsamt. Bra, kul. Upp till bevis. Ja. Och Vad är dina tankar sen framöver? Då? Hur ni ska introducera det här ämnet mer för honom? Eh, ja, men det är ju framförallt att göra det kul. Man ska försöka göra sparandet lustfyllt och något som är något roligt även för han. Det är så När han kan börja läsa då kan man ju exempelvis låta han välja ett paket som han tycker låter roliga som han får investera i och hänga med i. Och så följer man upp varannan vecka eller varje månad. eller så där. En annan grej kan vara att man gör ett sparmål till hela familjen. Ska vi åka utomlands? Då kan man samlas kring det och så kan man se vad Frans kan hjälpa till med. Eh, och så sparar man som en hel familj och så när man är där, då blir det liksom en belöning för allihopa. Eh, så det är två konkreta grejer vi vet har funkat för andra eh, som vi kanske tänkte testa med, med vår lilla familj också. spara till barnet. Superviktigt mm. för att få med dem ekonomiska tryggheten. Men jag tänker att andra delen är ju också att de själva börjar bli mer och mer medvetna om sparande. Mm. Så då tänker jag vi ska testa och se hur mycket har du har lärt Frans om sparande. Ah. Och vad är dina tankar och vad ska man göra för att få med så att han också känner sig mer sparsam? Eh, ah, nej, men det, det första tycker jag det är att det, det ska vara kul. Eh, att det ska vara kul att spara. Och vi har inte börjat med det riktigt ändå för han är bara 14 månader. Men när han liksom själv kan läsa och, och sådär, så kan han få välja aktier som man tycker låter roligt mm. och sätta lite pengar på. Inga stora summor, men bara för du vet, att kunna följa med och hitta det. Då, det är roligt. Det satsa satsar jag på. Eh, så det kan vara ett tips. Göra det kul. Eh, och sen eh, ett annat tips och på ett annat, på ett annat sätt man kan... Det här måste vi ta om. På ett annat sätt man kan göra det kul det är att hänga med, göra ett sparmål för hela familjen. Ja. Om vi ska åka utomlands så kan man samlas kring det och så sparar man ihop då. Ja. Om det är att man går och pantar eller om det är att man liksom ger en hundra lapp och så får han... Du vet, det spelar inte så stor roll, men att man samlas som en familj. Eh, så det är två grejer vi tänkte göra som jag vet eh, har funkat för andra. Ja. Då får vi se. här. Upp till bevis. Mm. Mm. Vad är det han väljer? Bra, bra, oh, spara bra. eller spendera? Kom igen, sväng höger! Oh. Bra, härligt! Bra, Mycket bra val. Du, det ser ut som att du har lärt honom tänka helt rätt. Ja, det är Jag hoppas det. Han var ju sugen på att spendera. Men det är ju pappa ibland också. Så I can't blame him. Men det viktigaste är att man i slutändan väljer rätt. Exakt, exakt. Vi, gör så här. vi skickar med till dig som tittat. Se till att komma igång med barnsparandet. Antingen om det är ditt egna barn eller om det är kompisens, systerns, broderns eller barnbarnet. Oavsett, kom igång. Se till att sparandet blir av. Och Sen så tipsar vi gärna om att i kommentarsfältet få igång diskussionerna. Har du tips och idéer som du vill dela med dig för att underlätta barnsparandet, så hjälp varandra. så får vi igång diskussionerna där. igång Jag tackar så mycket för att ja, ni kunde komma hit, både Självklart. du och Frans och sen så Frans. Ser jag ju all lycka till med sparandet. <laughs> Eller hur? <laughs> Tack så mycket! Tack! <laughs>